på er och god morgon! Eller, Ska man vara ärlig så är klockan halv ett. Fast vi har varit vakna ett tag. Idag är det fredag. Det är en dålig kväll. Wait. Jag känner det här är en Bajen-tröja. Men idag så ska jag vlogga. Vi får se vad vi ska göra. Det enda jag vet just nu är att vi ska lämna Karls bil hos Karls föräldrar. Där Vincent är. Alltså söta Vincent. Katten alltså. Så jag ska klappa Vincent. Och du ska lämna bil. Eller ja, ni ska laga någonting. Laga alltså lyktan. Lyktan. Jag ska hämta post. Alltså jag är så taggad. Fast egentligen borde jag inte göra det nu. Men alltså, för vi har lite bråttom typ. Men alltid livrädd att det ska vara någon här ute. Ooh, it's a package. Jag är så taggad. Ni ska få se. Kolla. Jag är egentligen med här. Innan så hade vi så här en vit lapp där. Shit, vad fuckigt. Men den... Det är nog den nya kontraktet, tror jag. Yes. Så jag, ni fattar inte hur taggad jag är på det här. Detta är Tan Revel. Ni kan inte ha missat det för att alla gör samarbete med Tan Revel. Inte jag. Och man ser det överallt. Och jag blev svinsugen på att testa det här. Dock, jag har så mycket frågetecken, ärligt talat. Folk pratar hela tiden bara om att man ska spraya ansiktet. Men jag tänker, ja men resten av kroppen då? Ska jag gå med ett brunt ansikte och vitt över resten, eller? Jag fattar inte. Men, det ser typ ut som en bilnyckel. En jättestor bilnyckel. Ja, så ska man fylla på. Så ska komma typ en unga. Vi ska testa det idag. Jag är så taggad. Och här är då vätskan som man ska lägga i. Varför kunde du inte varit i redan? Måste jag mecka med det? Mm-hmm. Men den är i alla fall cruelty free och vegansk. Det blir för himla bra. Ska vi bli bruna? Jag kan göra på det också, snälla kaffe. Nej, aldrig. Testa, gå ut i solen istället. Ja, vilken sol. Hoppas att det blir bra. Ja, men. Du är så taggad. Du är så taggad. Ha, ska vi äta någonting? Jag köpte, alltså jag är så nöjd. Det här är något som jag åt konstant när jag var yngre. Om jag bara når. Kan du ta det? Här. Havre freaking fras. Alltså, jag levde på det här. I need some milk, please. Milk is coming. Thank you. Nej, vänta, man måste hälla nej, det först. Nej, mjölk. Jo. Flingar mjölk först. Flingar först. Mjölk, men mjölk. Flingar först. Nej, för att de här, jag får panik när de blir mjuka. Så därför måste man alltid äta så snabbt. För att mjölken ska vara frasiga. Ja, kommer jag hamna i mjölken ändå. Ja, men de är ändå så här, alltså frasiga ett bra tag. Himla gott. Mm. Måste jag också äta dem då, eller? Mm. Då går den inte alls. Jo. Sunshine and so are you. Sun is shining and so, so are sunshine. Det sa jag inte. Sun is shining and yeah, so are you. Sun is shining and so are you. Sun is not shining today. Mina fransar, de existerar typ inte längre. Men jag ska göra dem, jag ska upp till mina föräldrar. I början av nästa vecka. Eller slutar den här veckan. Så då har jag en tid. Och det var alla för himla bra. Because I look like this. Okej. Okay. Nu. Jag pallar inte så mycket. Alltså by the way. Jag älskar Kajas nya palett. Den är så fruktansvärt bra. Jag har båda. Åh, vad är ett sånt fön. Och så. Alltså jag har så mycket Kaja. Så här. De här. Ja. Det är ju bra grejer vet du. Nu ska vi se. Jag ska bara göra lite. Egentligen så skulle jag i morse gå en morgonpromenad med en kompis. Men det var så dåligt väder att det var liksom inte kul. Så vi skete det. Vi får ta en annan dag. Så det slutade med att vi låg kvar i sängen till typ 11 istället. Om inte mer. Jag vet inte hur lång tid det har gått. Så det var ju lite tråkigt. Men hej. What you gonna do? Det kommer bättre dagar. Lite concealer för att se lite vaken ut. Det får räcka. Och lite bronzer så blir det jättebra. Här har vi the complete look för idag. Kolla, alltså han har för 17 blåa jeans på sig. Alltså det är nog första gången jag ser det i blåa jeans. Det händer inte ofta. Det händer aldrig. Det är inte i min comfort zone. Jag Nej. Jobbar svart. Du jobbar svart, ja. Och jag jobbar så här idag. Och jag har ärligt talat bara naked på mig idag. Det är fascinerande. Babytröjan är på. Represent. Jag behöver dock en jacka, tror jag. Det är lika fluffy som Vincent. Mm. Åh, den här kommer bli så vit. Mm.
Jag får ta med lite äka. Nu är jag Vincent redo. Let's go! Let's go! Kom igen, let's go! Jag vill ha en clean drink. Ja, en clean drink. Jag tar samma som dig, jag härmar dig. Du ser verkligen ut som en huligan. Det är den jackan. Alltså den, han köpte en ny jacka. Nej men alltså det är verkligen så här huligan vibe på den. Vi ska då ta Carlsbiller då, med tanke på att han ska laga sin lampa. Alltså, panik! Nej men den går! Jag är jätterädd! Den är ju på utsidan. Men fattar du att jag ska gå ut där sen? Den är ju där och jag ska ut där. Jag gillar inte detta. Är den där eller? Ja. Jag tycker att det är fult med julpynt. Ärligt talat. Oj. Vi var geocachade igår. Och det här är exakt en sån. Och så var det ett lås här. Wow. Han vill följa med oss. Han vill med, men jag vill inte det. Du får ta bort honom med någonting. Jag får panik. Lampa köpt. Lampa köpt. Nu ska vi bara laga den också. Och klappa Vincent. Igår, Sara, vi hade så tråkigt så vi bestämde oss att vi skulle ut geocacha. Så vi så drog till, det finns typ så här som ett naturreservat typ, om man kan ha 20 minuter härifrån. Och då ställde vi bilen där och så kör vi geocaching och alltså det är skitkul. Vet ni inte vad det är, googla. Jag orkar inte förklara, men jag har förklarat det flera gånger innan så det är inte första gången. Men då så här, var det som en runda med en serie av flera stycken geocaches. Så då mellan varje så sprang vi. Ja, jag vet inte hur lång den rundan var, så det var väl typ 10 kilometer. Ja, jag var helt slut. Och alltså ni fattar inte, alltså jag har så ont i mina ben idag. Jag är en mes. Inte lätt. Nej, det är inte lätt, men det är för att jag tränar ju inte. Det är det. Men det var faktiskt jättekul, så det gör jag gärna på nytt. Och jag pratar igen. Kväll, alltså jag är så taggad. Det här, alltså ni fattar inte hur beroende jag är av de här. Alltså de är så fruktansvärt goda, alltså jag orkar inte. Vi har gräddfil. Vi har OLB ramslök dip. Och to spice it up, Coca-Cola lemon. Så himla bra, eller hur? Jättebra. Jättebra. Och jag ska ha mat nu, alltså jag är så hungrig. Jag köpte så här. Det är så gott, det är plocksallad ju. Och alltså, tacokyckling. Alltså, ser ni den, ta den. För att, alltså, det är så gott. Vadå? Ja, jag lämnar dig här. Ska jag här nu? Låta med dina vänner. De är dina vänner också. Ja, ja, nej men alltså, tacokyckling, den är så himla god. Men grejen är att den finns inte överallt. Så att, när man väl ser den, då är det för himla bra. Nu kör jag lite dressing på detta. Gott till gott, gott. Ni ska få se, alltså vårat soffbord har kommit. För att som ni såg i en tidigare vlogg så köpte vi ett soffbord. Okej, nu ska vi se hur det här går, jag måste ha bestick också. Fin vinkel. Nej men vi köpte ju det här soffbordet. Och sen så, när det kom så var ju skivan i två delar. Så vi behövde skicka tillbaka det. Och sen så fixade de en ny skiva. Och nu har vi skivan. Och ni ska få se hur det blev. Alltså det blev så himla bra. Kolla! Så att det är ju då marmor alltså, så man får vara försiktig. Viktigt att använda matunderlägg. Snyggt, nu väntar jag bort mina kuddar. Kalasbra. Kalasbra. Jag åker bil, då ligger han bara och sover. Fan, ska vi se på det här gott? Då är vi ju redo.
himla sugen på att testa det här med Tan Revel. För att alltså, jag har velat göra det så himla länge nu. Så jag funderar på om vi ska göra det. Men jag måste bara lista ut hur man gör. Du kommer få resultat inom 15-20 minuter. Men resultatet fortsätter utvecklas under 4-6 timmar. Jag måste bara lista ut hur man fyller på den här. Jag behöver konstgöra. It's time for big brain session. Åh, det luktar gott. Det känns som typ något mer i skolan, typ så här science. Det luktar kokos. Ja. Kokos. Det var inte en dålig lukt i alla fall. Det är kokosolja. Man ska göra så här och bara fylla ner. Gör nu. Jaha. Du får trycka ditt ansikte och springa in där. Nej. Men det är typ som en ånga. Alltså ungefär. Ha, det här ska jag testa. Jag ska sätta en timer på 2 minuter så ska jag spraya liksom i 2 minuter typ. Panik. Åh nej. Den är slut på batteri. Nej. Okej. Good job! Good freaking job! Alltså vet du vad som hände? Den är slut på batteri. Så jag har gjort ansiktet och halva här. Så att här kommer ju inte komma någonting. Så nu måste jag ladda den. Det är redan slut på batteri. Ja men jag skulle ladda den innan alltså. Men jag är ju så dum och jag tänker ju inte på sånt. Men alltså ska jag typ tvätta bort det och sen göra på nytt sen? Eller vad ska jag göra? Vi tar bort här. Och hjälp, ser ni? Jag vet inte om ni ser, alltså det blev färg. Nu är klockan 6 och jag ligger här i sängen. Bara chillar, ska typ kolla lite YouTube. Medan jag väntar på att vi ska äta nästa gång. Den här salladen, alltså jag blir inte så supermätt på det. Så vi ska äta någon rejäl middag sen. Typ för 7, efter 7 någon gång. Carl sitter och spelar. Alltså han har gått och blivit helt besatt av typ COD eller vad det är. Alltså var kom det ifrån helt plötsligt? Jag är så här supersugen på att köpa Little Big Planet för att vi ska kunna spela något tillsammans. Grejen är att det finns inte GameStop här. Alltså det är så konstigt. Så man måste åka till Kristianstad. Och det är liksom typ 1,5 timme bort för liksom GameStop. Jag har liksom nämnt tidigare så här att vi har en ny TV på ingång. Och att vi vill få upp spegel och den här hyllan över TVn. Och grejen är att allt det där kommer typ vi göra samtidigt. För vi behöver hjälpa Karls pappa för att borra. För att kunna sätta upp spegel och så. Men grejen är att det här med TVn har dratt ut så mycket på tiden. För att när vi var och liksom så här beställde den eller köpte den om man ska säga. Då sa de så här, men det kommer bara typ ta 2 veckor. Men nu så ska det tydligen ta en månad. Vi väntar ju på att den nya TVn ska komma. För att vi då ska kunna se hur vi vill ha hyllan helt enkelt. Och sen samtidigt som vi ska sätta upp hyllan så ska Karls pappa hjälpa mig att sätta upp spegeln. Så att det är lite det vi väntar på. Men jag är så taggad när det väl ska bli av. Ja, men runt den 20 oktober. Så det ser jag så mycket fram emot för jag vill så gärna ha upp den här hyllan och spegeln. För att det kommer bli så himla fint. Alltså verkligen så mysigt så. Att det liksom händer mer. Mm. Det börjar bli väldigt bra i vardagsrummet faktiskt. Jag är jättenöjd. Och jag väntar på, för jag har köpt 2 till kuddar och kuddfodral. Jag kan faktiskt visa. Vi har ju gröna detaljer och sånt. Och vi har ju gröna kuddar. Men då köpte jag sån här. Nu kanske det är dålig bild. Det är typ så här ljusbärsvit. Ja, jag antar att det är vitt. Och så är det grönt då. Så jag tror att det är skitbra med tanke på att det är så mycket vitt med väggarna och allting. Så kommer det bli väldigt bra. För att nu tycker jag att det är för mörkt på soffan. Typ jag vill ha något ljust också. Ni förstår. Och så vill jag gärna någon gång köpa någon sån här fin typ pläd. I typ grönt och ljust vitt typ. Så det kommer att bli skitbra. Och som i soffbordet, det blev så himla bra. Och jag tyckte att det var nice också att det var, för först vi ville egentligen inte ha att det skulle vara vitt, för mycket vitt i det. Men nu gillar vi det för att jag vet inte, det blir lite mer djupt, det händer mer. Och det är inte bara så bara mörkt liksom och platt typ, ni vet. Wow. Wow. Kolla här. First try. Nu ska se om den är bra ens. Ja, den var ju strålande. Jag måste inte säga wow. Det folk har påpekat det. Det är vår grej. Det är, det var jag som fick dig att göra det. Ja, det.
Wow. Men det är wow. Jag måste smaka på den här nu. Men jag har inte testat den tidigare. Nej. Det luktar jättemycket som någonting. Vad är den luktar som? Ja, jag tycker skönt alltså. Men den påminner om något. Jag vet inte. Vad tyckte du om Idol? Vem var bäst? Inte så mycket. Jag tyckte Dao. Jag kommer inte så mycket då som... Han är inte så insatt. Nej. Jag är väldigt insatt i Idol i alla fall. Insatt i chipsen som ligger. Det är fett himla sant. Men något jag tänkte som jag gärna vill inskaffa och göra på, eller göra i mina vloggar, det är att jag har en dagens fråga i varje vlogg. Så Klara undrar till båda oss, ska du och Carl tänk... Nej, nu ska jag be det första jag gör. Skulle du och Carl tänka er att skaffa ett djur tillsammans? Vincent! Klart vi vill. Ja. Vad vill du ha? Bobbe. Mitt absoluta favoritdjur, det är ju katt. Vad är ditt favoritdjur? Katt. Ja, det är ni alltså. Jag tror du har hund. Nej, ja. Jag har aldrig haft en hund, så jag har en hund. Ja. Jag vill ha båda, det är ju det. Men grejen är att jag vill inte ha en katt här för att det är en lägenhet. Mm. Och jag tycker synd om honom, för jag vill att han ska kunna vara ute också. Mm. Carl vill ju för sjutton att Vincent ska sova över här. En natt. Alltså det borde vi typ göra i en vlogg. För han är så här fett chill. Men jag vill gärna en katt och en ragdoll i så fall. Alltså jag vill ha ragdolls sedan jag var typ 10 år. Är det bara snå Vincent? Åh, det är så söt. Men det är typ inte så bra att ha ett sån gulligt djur. För jag kommer bara gå runt och oja mig hela tiden. Det är ju typ så. Men jag vill också ha en hund. Alltså vi vill ju ha en urasier. Mm. Jag vill ha en hund som ser ut som en nallebjörn. Ett fluff vi har. Vi så här följer ju seriöst några så här urasier-konton typ. Mm, de är så söta. En fyller faktiskt år idag. Men det var på dagens fråga. Tack Klara för att du ställde den. Nu tänker jag att du ska få spela vidare. Tack. Varsågod. Ja, nej, vi hörs imorgon. Okej, hörni, det är en ny dag och jag ska nu ge mig på ett nytt försök med Tan Rebel. Igår såg vi klart på Band of Brothers och alltså, åh, vad det var bra. Alltså, ni fattar att ni måste kolla på det. Åh, jag ska hämta ett hårband bara. Varför funkar det inte? Det kanske är slut. Kanske därför. Okej, jag går och fyller på den här. Det här var väldigt omständigt. Vad jävla randigt det blir. Nej, men ser ni? Ser ni? Då håller jag väl för nära då, antar jag. Men det är jättefläckigt här. Kolla! Nej! Nej! Nu behöver vi papper. Jag duttar lite. Det är fett sjukt hur snabbt det tar slut alltså. Jag fyller precis på den helt fullt. Och den är redan liksom slut igen. Okej. Okay. Jag säger att jag är klar nu. Så nu ska vi helt enkelt vänta och se vad som händer. Nu stod det liksom om denna att den inte ska klibba. Och att man kommer typ kunna sminka sig sen och allt sånt där. Hela verkningen kommer ta typ 4-6 timmar. Men att man redan ser liksom resultat efter 15 minuter typ. Så hörni, jag tänkte faktiskt ta och avsluta den här videon nu för att jag gärna vill få upp den ikväll. Jag vet inte hur länge jag hade på brunt av solen om man ska säga. Men jag tror det var typ, alltså jag står här och äter nötter. Nej, men jag tror jag hade på den kanske 4-5 timmar. Och sen så tog jag och tog bort det. Och som ni ser, det är ju absolut en skillnad. Sen så stod det typ så här att ja, men typ varannan dag så ska man spela på mer. Men nu ska vi falla iväg och sno tillbaka lampskärmar från Karls kompis. Vi har redan varit där en gång, men vi behövde en skruvmejsel. Så, där har vi den. Yes. Jag tänker avsluta nu. Hoppas att ni tyckte det var kul att kolla, så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!